Hejsan, jag heter Fredrik Håkansson och jag tror flesta av er som kommer att titta på den här lilla filmen känner ju redan igen mig sedan tidigare från G+. Kallas jag ju kaptenen av någon för mig outgrundlig anledning. Och nu är det så här att jag är hängiven fans av Goggles alla tjänster. Tidigare har jag skrivit en guider och spridit lite runt omkring med hur man kan göra olika saker. Och nu har jag fått för mig att ja, men det här med video är ju kul. Alltså ska vi testa att göra lite instruktionsvideos. Ljudet i den här första testen tror jag inte blir så där helt optimalt, men det kunde vara kul att höra vad ni tycker om det här. Som sagt, jag kör givetvis Google Chrome, och för det är en förutsättning för det här jag tänkte visa er nu. Det är så idag att vi har mer och mer saker vi kör i vår webbläsare, och en av sakerna som jag kör ofta i webbläsaren här är att jag lyssnar på radio. Jag tycker om att lyssna på Sveriges Radio så här när jag sitter uppe tidigt på morgnarna och leker med min dator. Bekväm som jag är så har jag givetvis en genväg här uppe för att snabbt och enkelt ta mig till Sveriges Radio och sen kunna klicka mig fram till deras webbradio. Men nu vill jag göra det lite bekvämare. Jag vill få det här som ett slags program. Och då börjar jag med att gå till Sveriges Radio. Eftersom jag vill ha en ny flik för inte min profilsida ska försvinna, väljer jag högerklicka på min lilla genväg och säger öppna en ny flik. Så går vi över till fliken Sveriges Radio. Står det ju, titta, det håller på att hända något. Nu får vi se om min kanske inte alls för snabb uppkoppling klarade den. Titta, det gjorde det. Så, då är vi på Sveriges Radios sida. Och här har man ju längst ner nu en litet sätt för att få igång en webbradio. Många av er känner säkert igen det här. Man kan då välja att köra den här i ett eget fönster. Och det börjar jag med att göra. Pang. Titta, nu kommer det upp en liten radio. Och idag krympte lite vidare upp fönstret så blir det bättre. Här är ju faktiskt just det här med att den här webbradion går ju nu i ett helt eget fönster. Ni ser här uppe, det finns inga genvägar, det finns inga menyer. Det är bara webbsidan rätt upp och ner i fönstret. Och det här funkar ju bra på Sveriges Radio, bara går raka spåret hit. Men jag fick ju klicka en hel del, jag vill vara bekväm. Jag vill ha en liten ikon som jag bara klickar på och vips så ska jag vara inne i radion. Och då gör jag så här att jag börjar med att kopiera det här adressfältet jag har här uppe. Markerar det, trycker Ctrl-C, så stänger vi det hela igen. Så, då var vi tillbaka här. Jag klistrar in min lilla webbradio, pang. Och så får vi se, titta, där kom den upp. Men nu går den ju inte i ett eget fönster, utan nu ligger den ju som en helt vanlig sida i en flik på min Chrome. Och nu kommer det roliga. Nu ska jag göra en programgenväg till det här. Och det gör jag helt enkelt genom att gå till inställningsmenyn. Klicka till på den. Jag går ner på verktyg. Och titta, här finns något som heter skapa programgenvägar. Då väljer vi det. Titta, det dök upp en liten ikon. Det minns hur jag brukar göra. Den här vill jag bara ha i aktivitetsfältet. Jag kan alltså få en genväg på skrivbordet och startmenyn. Vi säger skapa. Och där öppnade sig nu min lilla webbradio igen. Nu stänger jag den. Och så tittar vi nere på aktivitetsfältet. Titta, där ligger Sveriges Radio. Jag klickar. Och vipsar jag direkt inne. Kan välja kanal. Eftersom jag bor i småländska urskogen så får det väl bli Radio Kronoberg. Vi väljer så här på morgonen. Så, titta, webbradion är igång. Nu stänger vi den. Det var lite snabbt vad jag tänkte visa er den här gången. Jag tänkte faktiskt avsluta med att göra lite reklam för min sida. Jag har ju faktiskt en sida här på G+ som heter It's IT. It's IT, det är mitt, vad ska vi kalla det, lilla konsultföretag. Det har hållit på ett antal år, kanske inte är världens största framgång. Men här länkar jag ut en massa saker. Länkar till ditt och datt inom den här mystiska snabba datavärlden. Tycker ni kan gärna ta och följa den här sidan. Då får ni upp mina små länkar i ett flöde. Och jag tror att de flesta av er kommer säkert att hitta något som är intressant. Det här är alltså vad jag hittar i mitt lilla RSS-flöde. Och då kommer jag in på nästa sak, RSS. Vet alla av er vad RSS är? Jag blir lite förvånad ibland när jag håller kurser att det finns så många som inte känner till RSS. Så nästa sån här lilla guide jag gör
tänkte jag skulle berätta lite för er som vill veta vad RSS är och hur man faktiskt kan använda det. Ja, det var lite vad jag tänkte visa den här gången. Hoppas ni tyckte det var intressant och ha en riktigt skön dag. Hej på er!